Hejsan, jag heter Daniel Stintzing och jag har grundat företaget Ordbilda. Jag har en vision av att alla människor ska kunna vara delaktiga i sociala medier. Att sociala medier inte ska vara till för de som är duktiga eller har talang, utan att vi alla ska kunna dela varandras liv och erfarenheter. Att vi ska kunna marknadsföra våra företag, berätta om våra liv, att hitta olika typer av berättelser. Så det jag gör är att jag ger kurser i sociala medier. Jag lär ut hur man använder LinkedIn, Facebook, Twitter, Pinterest på ett sätt så att det blir begripligt. Och det gör jag genom att ha kurser där man träffas i verkligheten, i det verkliga livet, och kan lära av varandra och ta del av varandras erfarenheter. Det är min pitch till er. Tack så mycket.